Okej, vi har nu nummer som Balrog, en jävla massa Balrogs, och CD som Akuma, som tur är inte också spelar Balrog, för då skulle vi ta en gud rösta på Balrog, vilket vi redan är. Svep, ingen Vortex. Combos? Vortex? Vortex? Nej. Se, du har inte bemästrat Vortexen. Och är det fjärran han? Han sandbagger bara. Snart kommer Vortexen. Han minst anar det. Sista missar. Va? Det var inte Goldstreak här. Han har ju inte sista slaget träffat. Nej. Nu kommer Vortex. Det är Vortex. Skitbara Vortex. Den ledde till en jab. Det är mindgames. Han backar hur långt som helst. Man kan kastar normalt till hans demon. Det var ett slag någonstans. Du får kanske att smeta. Ingen har fått det ska. Och varför nummer 1? Bam! Han lever faktiskt. Och demon! Satt som mindgames. En ultra! Han är fejl. Jag ser bra. Den är helt okej. Jag har hört den skadar ganska mycket. Det är helt fejl. Jag kan inte göra hjälp här på straffar. Hur har protect? Precis, han hoppar för långsamt. Så jag kör igenom när jag gör det. Dalsim gäller långsamt saker. Han kanske kan drilla, fast det är inte så jävla bra. Dalsim kan hoppa och göra telefon. Okej, det är så. Det är fast förklart att hoppa här. Jag kan inte göra panik. Bang! Vortexen börjar. Vortex försvinner. Fokus. Ingen kombo. Bam. Overhead spin. No die! Vem behöver ultras? Inte nummer. Moonbox. Det är en bomb på andra sidan. Oj, batteriet är ganska lågt. Jag har laddare. Har vi tid att ladda det? Då är det, det var bara ladda nu. Kanske är bäst att plocka fram den. Jag kastar den. Måste se din rena tid. Det räcker inte. Jag sätter på den. Wow, den känns lite så här. Kolla på att se att den inte är grym. Jag förlorade på Instagram. Jag ska rädda mot honom och sen bara, nej. Och sen bara, det var så här. Om den här simulationen, den här, ja, så bara. Vårt som börjar. Jag sätter det igen. Sällan bort det så bra. Ja, jag vet inte. Tänk om dansen som är fel. Jag sa att du borde ta hand om det här direkt. Det är en bar. Det är två. Det är bara en längre timma så där i minnet. Kvart i början. Skratan. Och så har vi ju kommit. Ek så dog. Var det värt att göra ek? CD tycker det var fett värt att göra ek. Jag behöver ek. Det är fan sant. Du, jag kommer inte. Jag kommer att Jag har ingen mål på att testa 4. Så att när Akuma tempererar, det är min ljudet från när Athena tempererar. Matchen går till nummer. Och sten.